Konstnären Johan Pettersson, som är aktuell med sin femte Karlstadsutställning, har alltid varit intresserad av fåglar. Många av hans motiv består av småfåglar och gärna då rödhaken. Utställningen på Galleri Bergman består av nya målningar. Hans konstnärsverksamhet är omfattande. Han har till exempel gjort över 3000 bokomslag genom åren och nyligen gavs hans småfåglar ut som frimärken i häftet Vinterfåglar. Hans intresse för naturen har dessutom tagit honom till sådana ställen i världen som Sydamerikas regnskog och Nordpolen. Jag är en konstnär från Stockholm som ställer ut för 50 gången här i Karlstad. Och det är nära att få gästa den här fina staden igen. Det är hemskt trevligt, jag har haft trevligt hela dagen här. Och nu så har mina fåglar då företrädesvis landat här på Galleri Bergman. Ja, vad är fascinationen med fåglar egentligen? Ja, vad är fascinationen med fåglar? Det ska väl egentligen alla andra svara på, men vi köper ju hemskt mycket fågelfrön på vintrarna och det är väl främst de fåglarna som finns runt husknuten som intresserar mig. Jag brukar titta ut genom fönstret och se vilka som finns i närheten och då ser jag ju till exempel rödhaken som kanske är min favoritfågel och som jag har porträtterat flera gånger här på utställningen. Och du jobbar i akryl eller? Nej, jag jobbar med oljefärg och det är av den enkla anledningen att det är vackrast. Det går inte att göra så vackra målningar med akryl som du kan göra med olja. Och sen så gör jag också det att jag finissar målningen så att de är högblanka. Och som ni ser här ikväll så är det ju vernissage och det är ju det franska ordet för finissning. Hur går processen till när du ska ta fram ett nytt verk då? Jag börjar sällan med ett verk i taget. Jag brukar ha ungefär 20 verk på gång samtidigt och som då kan bearbeta ett tema eller ett motiv. Och därigenom så är det lättare att slippa låsningar. Utan låser det på en målning så kan man fortsätta på nästa. Och många gånger så löser man problemet på den som ligger precis strax utanför blickfånget. Och den som man har framför sig, den kan få vila ett tag. Så det sen är det lager på lager, det är hemskt många lager. Jag börjar ofta med att stryka hela duken med en färg som sen inte syns. Men där har ju oljefärgens förmåga just att det blir ett sånt vackert ljus i målningarna. Du spenderar mycket tid ute i naturen förstås då? Nej, helst inte. Jag tittar hellre i fågelböcker och är på ateljén och målar. Det är där du får inspiration. Det är så jag får inspiration, absolut. Alltså, inspiration kommer genom arbete. Och nu är det ju vernissage. Vad säger folk till dig när de träffar dig? Ja, de säger väl att de tycker om mina målningar hemskt mycket. Många, och det är hemskt många som har ett eget förhållande till rödhaken just. Jag får ju historier hela tiden om tama fåglar som har hoppat in i husen eller som äter ur handen och så vidare. Så att det finns ju ett intresse runt det här med fåglar. Och vill man inte ha dem levande inne i huset så kan man ju då ta hem en tavla och sätta upp på väggen så har man sällskapet då.